I dagens video är vi återigen tillbaka med en teorivideo i Chapter 4, Season 1. Glöm inte att skriva in koden GULDLEOCHET hashtaggad i itemshoppen och kommentera vad du heter på Fortnite om du använder min kod. Vi ska börja ge lite giveaways till er tittare, så jag tänker i dagens video ska jag gifta det här skinnet till en av er. Så vi gör så här. Boom, gift till dig. Grattis, grattis, grattis. Ser ni bilden som jag visar på skärmen just nu där det står wanted och det är någon person som syns? Det var en av er tittare som skickade den här till mig och det är någonting som den här tyder på. Någonting som har hänt inne på Fortnite kopplat till just den här bilden, det är den här. Klickar man på den här lilla loggan längst upp i lobbyn så kommer man till någon typ av reward ställe där du kan göra quests för att låsa upp olika saker. Kollar vi på bakgrunden här på det här krysset. Själva designen liknar väldigt mycket den här bilden som finns inne i Fortnite. Vi har lite olika rewards man kan få. Jag är inte helt säker vad det här ska vara kopplat till. Men har du en teori, kommentera jättegärna det. Det ser ut som någon typ av haste. Alltså någon typ av så här rån. Att det är någon som har rånat någonting. Frågan om det har koppling till någonting som kommer hända framöver i Fortnite. 13 500 V-Bucks giveaway till en av er tittare. Lyssna noga nu. Gå in i Discorden som finns länkad längst upp och bara gå med. Det enda du behöver göra är skriva typ hej i chatten. Det räcker, så kommer jag dra en vinnare av er nya medlemmar. Så gå med i Discorden. Jag kommer dra en vinnare till nästa video. Kommentera också här under på YouTube-videon om du har gått med i Discord-servern. Så en av er chans att vinna 13 500 V-Bucks. Någonting jag märkte nu, kollar vi längst upp i vänstra hörnet så ser vi heat level. Jag har ingen aning vad det är. Jag gissar på att någon av er som kollar på dagens video vet vad det är. Jag skulle nästan gissa på att det kan vara någon typ av challenge eller någonting som gör att det står heat level där uppe i hörnet. Men jag vet faktiskt inte riktigt vad det är. Så har ni någon teori eller om ni vet vad det är, kommentera jättegärna det, för jag vet faktiskt inte. Jag är just nu inne i en vanlig match, så vi ska försöka hitta lite leaks samtidigt som personer kommer försöka döda oss. Så det kommer bli lite fight samtidigt vi försöker ta teorier. Och det vi ska kolla på är just den där ringen som står uppe på det här tornet, vilket jag tycker ser ut som en portal. Om vi kollar på den här portalen, eller jag vet inte om det är en portal, men jag skulle nästan gissa på att det kanske är en portal. Ni får gärna kommentera vad ni tror att det här kan vara. Men kollar vi på den här så liknar det väldigt mycket en portal. Tänk att det skulle komma. Den här portalen är stängd nu. Tänk att när den öppnar sig så kan man gå in i den, eller att någonting kommer ut från portalen. Men frågan är bara vad. Jag är lite osäker om de här portalerna finns på fler ställen. Om det kanske finns någon typ av sammankoppling om det finns fler portaler. Vi kanske längre fram får en uppdatering där de här portalerna är sammankopplade. Föreställ er att man går in i en portal och du kommer ut på ett helt annat ställe. Jag vet inte om det kommer vara så, men det är vad jag tror. Eller någonting liknande i alla fall. Vi ska göra så här. Vi ska försöka gå ner härifrån. Sen ska vi försöka hitta fler portaler. Är det någon av er som kollar på dagens video som vet att det finns fler portaler, kommentera jättegärna på vilka ställen som ni har sett portalerna. Det verkar, nej, det är ingen liknande portal här. Frågan, oh what? Ser ni sprickan i marken? Eller? Varför är det som en spricka i marken här? Vad i hela? Ser ni? Eftersom det inte finns någon portal här så tänker jag att vi ska dra vidare och se om vi hittar någon portal någon annanstans. Vi ska nog röra oss. Jag vet inte exakt vars alla de här tornen är, men vi ska dra hitåt och kolla om vi kan hitta någonting på vägen kanske. Vi drar hit bort och kollar om det kan vara så att vi hittar en till portal här uppe. Om vi inte hittar någon till portal så kanske bara finns en. Men frågan är då, varför finns det bara en portal? Och vars leder den? Det verkar inte som de här ställena har någon fler portal alltså. Däremot så har vi ett flygande klot här. Bara det är ju lite konstigt. Vi drar vidare mot det här större stället och kollar om vi kanske hittar någonting här. Alltså det är ju någonting också med de här gubbarna. Ni ser de här gubbarna. Alla gubbar är riktade in mot den här cirkeln. Har ni tänkt på det? Alla gubbar är riktade in mot cirkeln. Frågan om det kan finnas något under den här.
Kan det finnas något här under? Nej. Och där har vi en till boll. En flygande... Alltså, hörni, vad är det med de här bollarna? Det är flera... What? Det är flera flygande bollar. Kan vi dra upp hit och kolla om vi kan hitta något där borta? Det är ju någonting med de här flygande bollarna också. Frågan är bara vad. What? Vänta, vad är det där? Är det ett airdrop? Vänta, va? Vad i hela är det här? Vad i hela? Vad är det här? Det här är någonting jag har missat alltså. Det här är någonting jag har missat helt och hållet. Alltså ska jag vara helt ärlig, jag tror typ bara det finns en portal. Är det någon av er som kollar på dagens video som har sett fler portaler? Kommentera vars, för nu har vi verkligen varit nästan överallt där det kan vara en portal, men vi har inte hittat någon förutom den första. Vi har ett litet ställe till som jag inte varit på än, som liknar just det här området där vi hittade första portalen. Vi ska se. Eller det är samma så här, vad ska man säga, stil. Det är liksom, även exakt vad man ska säga. Men det här stället, vi ska kolla om vi kan hitta någon portal eller liknande här. Det är någon spelare här i alla fall. Åh nej. Alltså jag funderar fortfarande, de här gubbarna som har, det är så här statyerna, ni vet de här statyerna som vi har pratat om i dagens video. Vad tror ni de kan ha för koppling? Varför har vi massa statyer överallt? Och varför tog han Rift to go en? Vi ska jaga han, vi ska jaga han. Där har vi han, där har vi han. Nej, han klarar sig! Nej, nej, nej! Det där var världens play, skojar du? Oh my god, vad bra jag gjorde det där. Du driver. Kom igen nu, jag har han, jag har han, jag har han. Kolla nu, han är så körd, han är typ 50 HP. Max 50 HP. Så ja, let's go. Det är nu jag mot tre spelare. Tror ni att jag vinner dagens video? Det är dagens match. Upp till bevis, okej, okay, let's see. Oh, yes. Nej. Upp. Jag tror jag tog damage på. Jag tror jag tog damage på. Jag måste refresh. Nej, vad heter det? Ladda om allting. Nej! Oh, okej, okay, GG. Jag kom två. Det var nog en bra match. Det var en bra video. Har ni fler teorier till nästa video, glöm inte kommentera det. Så syns vi i nästa video. Ni Harvest. Hej då. Add it up.